Det är nyligen du har gett in på YouTube. Jag försökte lite förra året. Ja. För jag har kontakt med United Screens som är YouTube-bolag. Okej. Som tyckte jag skulle göra lite YouTube, tyckte det var lite kul. Men sen så satte jag igång och göra lite. Och sen bröt jag foten och då var jag bara deppig. Och så var det mycket timmar i rehab. Och det är svårt att försöka få fram någonting bra på YouTube när man går runt och är lite så här smådeppig. Så nu ska jag göra lite mer YouTube. Nu har jag börjat liksom. Men det är ju en annan plattform och det är ju bara att experimentera med att filma och redigera och hur men jag vill ha in den här effekten, jag vill ha ljud här, jag vill att det ska vara så här. Det är mycket sånt som tar tid också. Hur många chins kan du göra? Jag vet inte, jag håller på att försöka jobba upp till flera nu. Ja. Men jag gjorde 40 en gång. 40? Ja, men det var några år sedan. Vad är rekordet på? Och då är rekordet. På att göra chins? Världsrekord? Ja. Jag vet inte, det är svårt att hitta. Ah, okay. Och vad som är godkända, det finns ju olika liksom. Tar man lite kipp eller tar man liksom... Vad är en godkänd chin för dig? Liksom? Det är svårt att säga, ska man tävla då måste man vara så här, extremt stilla i botten och så måste man upp typ och hålla ganska brett. Det är jättekonstigt. Och jag gör dem lite smalare. Går du mycket på känsla? När du tränar? Lite för mycket. Och den där känslan säger ofta så här att det är kul att träna och att man kan träna hela tiden. Det är väldigt roligt och då glömmer man bort att man kanske behöver vila också. För att det är kul liksom. Om man gör saker man får energi av så blir man ju glad och så får man ännu mer energi. Typ som nu är det lite farligt just för att min fot har börjat läka ihop. Just det. Och jag kan börja springa lite. Jag kan köra klättring utan att den gör ont. Och helt plötsligt så typ har jag jättemycket energi och bara vill träna hela tiden. Så jag brukar tvinga folk ibland att säga till mig och vila. För att det är så lätt att så här, inte räkna det som träning. Ja, men det var ju bara lite klättring eller det var ju bara lite boxning eller det var ju bara lite löpning eller lite... Syn. Ja. Jag har aldrig varit på OS. Du har aldrig varit? Nej, närmast OS jag kommer. Du, den här kamelen där borta. Ja. Går det att göra någonting roligt på den? Nej. Tror man får göra det? Det är sådana som blir sura då. Vissa saker vågar man inte testa. Finns det några gränser? Ja, gud ja. Det finns många gränser. Där jag är alldeles för höjdrädd och tror att jag ska trilla ner och slå ihjäl mig. Vad innebär för dig att vara modig? Modig innebär att våga utmana sig själv och göra sånt som är liksom utanför ens komfortzon. Liksom. Det känns som att du alltid är där. Men jag tycker att det blir lite roligare, livet blir lite roligare om man gör saker som är liksom utanför komfortzonen. Om man bara gör sånt som är vardag eller så här, tråksaker så det behöver inte vara tråksaker men sådana saker man är bekväm i så växer man inte. Det är liksom, jag tycker att det är jättetråkigt, jag tycker det är jättesvårt att prata inför folk. När jag var liten stod de och skrek när man pratade inför klassen. Jag hör inte, prata högre. Och så gick jag ut och grät och sen så hade de så här jordbävning typ med min bäng. Och sen när jag började jobba och på PVC så skulle jag bli ambassadör eller champion hette det för ett program. Och då skulle man helt plötsligt prata inför 100 människor på en föreläsa. Hålla en seminarium. Då tvingades jag ju in i det där. Så jag har gått jättemycket så här presentationsteknikkurser och sånt. Så nu tycker jag att det är roligt. Från att liksom ha mått dåligt och inte gjort det så kan man ju utmana sina så här rädslor och tycka så att nu är det en bekvämhetszon att stå och prata inför människor som innan inte var det liksom. Så vad kände du krävdes för att du skulle släppa den här spärren eller vad man ska säga? Att man behöver göra det många gånger. Alltså verkligen många gånger utmana sig. Vad är det där jobbiga? För att det ska försvinna. Det är likadant att man ska springa snabbt så måste du vänja dig att vara i det där i den jobbiga farten och springa snabbt för att du ska bli van vid det. För att kunna pusha ytterligare. YouTube-grejer. Tror du att du har kommit på någon slags formel för hur du ska lyckas på YouTube med tanke på hur du lyckas på Instagram? Där känns det som att du upptäckte ju liksom. Ja, men där var det lite knäcka koden. YouTube är lite mer, men först och främst så Instagram var också att jag tyckte att det var
Innan skämdes jag lite över vad jag la ut. Jag gillar att träna konstiga saker, jag gillar att träna mycket. Att jag skämdes lite över det liksom, att så här, men kan man tycka att det är, alltså så här, vem är hon egentligen, kan man göra så? Kan man lägga upp en träningsvideo klockan 8 en fredagkväll, så tänker jag, men vad tror de då? Tränar hon en fredagkväll? Ja, men visst är jag på klättercentret ibland på fredagkvällar. Det är jättemånga här. Det är jättehärligt liksom. Det är många som tycker att det är kul. Man behöver liksom inte vara ute och festa varenda fredag, lördag. Alltså, så här, så. Och där knäckte jag väl lite så här att jag bara var mig själv. Och det är väl lite så på YouTube också, att så här, bara vara mig själv men bli bekväm med kamera och allting så. För fortfarande tycker jag att det är jobbigt med kameran. Jag tycker att det är jobbigt att se mig själv, höra mig själv. Alltså allt sånt där tycker jag är jobbigt. Och att försöka, jag måste vara i det för att det ska släppa. Och när det väl släpper så kommer väl YouTube också liksom, kommer jag hitta min väg där. Eller knäcka min väg där. Den här foten var av här. Ja. Så nu när jag kommer igång med löpningen så blir den här höften lite trött. Så det betyder att jag behöver så här ligga på en kettlebell. Jag är trött hela tiden när en fot som gör ont hela tiden. Som är av. Hur är det med skador? För det känns ändå som att du tränar sjukt mycket. Ja, men jag tränar ganska varierat. Så det blir ju inte jättemycket skador. Men sen är jag ganska bra på att inte lyssna på kroppen. Stänga av liksom, kötta på ändå. Det var lite så här det började med Instagram, att så här, vad man gjorde på den här väggen blev jättepoppis. Jag gjorde en video en dag när jag klarade hela pegboarden. Jag hade varit sjuk. Jag tror jag hade feber när jag var här. Och jag kände mig svag. Jag filmade den här när jag gick hela vägen upp och hela vägen ner. Så precis första gången jag kunde göra den. Jag hade övat den 2 till 3 dagar i veckan i någon månad för att klara. Och så gjorde jag hela vägen upp, hela vägen ner, la ut den, la mig och sov efter att jag kände mig sjuk. Vaknade på morgonen och bara shit vad mycket visningar, hur gick det här till? Jättekonstigt. Alltså, vad är det som händer när man typ ger upp och sen... För du måste ju liksom failat hur många gånger som helst. Och så ändå lik förbannat gör du om det här igen tills du lyckas. Vad är det som krävs liksom? Envishet. Man bara övar och inte ger sig. Och bara testar. Men jag vet inte, det finns väl inget stopp där. Kan jag springa 8 kilometer med en bruten fot, som jag gjorde förra året. Jag kände att det gjorde ont. Och det fanns ingenting i mig som sa bryt det här loppet. Alltså det var ju bara så här: kör på, det gör ont. Titta inte ner på foten, för den är säkert jättestor och svullen. Det var ju ingenting i mitt huvud som trodde att den kunde vara av. Utan då satt ju det här kriga liksom, kämpa nu in i det sista. Nu kommer de här, man började dela upp det, såg det som en kamp, såg som en utmaning med. Okej, nästa hinder kommer här, sen kommer det vatten, då får jag kämpa, då kommer det inte göra lika ont, då tar vi just vattnet. Sen kommer nätet, du ska upp och över, ner, går inte att sätta ner foten. Och det är också inte självklart att så här, det jag har gjort med min fot när den har varit av, jag röntgade den efter 4 veckor, för jag fick inte tid innan. Och efter 3,5 vecka så sprang jag på den 20-25 minuter och tyckte att det kändes helt okej. Den här smärtan går ju att hantera. Och då var den helt av. Vilket också är, smärttröskeln finns inte riktigt där. Vilket är skrämmande också. Så berätta, vad ska vi göra nu? Vi ska hänga upp klättergrepp, vi ska ta en stång, vi ska ta en kamera, vi ska städa undan lite. Är det nu vi gör Instagram-inlägget? Hur mycket tid går det åt att göra ett inlägg? Det är allt från liksom typ 10 minuter till 2, 3, 4 timmar till månader, beroende på övning, om jag måste öva in den också. Den här vi ska göra nu vet jag inte hur det kommer gå. Jag vet inte ens om jag kan göra den. Är du duktig på knutar? Nej, nu har de ojämna. Jag ser att du har 2 tripods. Ja.
Vad är tanken här då? Alltså sånt här har jag alltid i väskan. Så jag har flera stycken såna här. Ibland så blir det kanske fel ljus eller ifall det skulle ta slut på minne eller någonting skulle vara fel så safear man med 2. Känns alltid bra. Och den här har bott i typ klätterväskan så den är lite sån. Tryck på sidan som gör ett Instagram-format. Så det kommer precis i lagom format Insta. Det här kan man ställa in på den här Sonyn. Ja, jag fick hjälp att göra det. Den här har ju inte Instagram-format. Den här fick så. Nu är båda på. Så. Hej. En grej jag har tänkt på. Du sa att du hade en pojkvän. Du har en pojkvän, va? Nej. Du har ingen pojkvän. Men det var någon pojkvän som fick dig att starta kickboxing i alla fall. Ja, då ja. För att få bort ilskan. Ja. Hur är det med relation och så? Med tanke på att du tränar, du håller igång väldigt mycket. Ja. Jag har ju ingen pojkvän som behöver ta tid. Är det någonting som man letar efter eller liksom, det får komma när det kommer? Det får komma när det kommer. Det känns lite som att alltså, jag rör mig mycket så här, träningstillfällen liksom. Eller, jag kommer inte ha någon som inte gillar träning. Sen så behöver jag inte ha någon som är alltså, så här, manisk och tränar 3 pass om dagen liksom. Men någon som gillar att träna eller äventyr liksom. Vad är planen? Jag gillar när det liksom är upp och ner lite. Då behöver man inte vara så teknisk. Alltså så här, på vanliga väggar så måste man tänka lite och balansera och använda alltså, så här, fötter. Men här under behöver man bara vara stark liksom. Okay. Det är mer min grej. Så hur ser det ut här nu då? Man börjar längst ner. Ja. Och så följer man liksom samma färg hela vägen upp där den slutar. Så ska man ha båda händerna där den slutar. Där ska vi sluta alltså? Jag klarar den typ varannan gång. Ibland varannan gång trillar ner och varannan gång klarar jag. Det slutar där. Grymt. Och sen vill jag helst inte hoppa ner. Det är, alltså, egentligen kan jag hoppa därifrån ner. Ja. Men jag vill inte hoppa på mina fötter. Varför? Ja, för att de är båda skadade. varit av. Ja. Så jag försöker liksom klättra ner men det blir ändå hopp liksom, lite. Ja. Den här gula har väldigt få grepp i toppen. Är det den som du har klättrat på? Nej, för? ja, men det saknas grepp tror jag. Men jag kan göra en blå utan... Jag gillar att klättra utan ben eftersom de ofta är skadade. Är det specifika färger för svårigheter eller? Tejpen visar svårigheten. Sen kan greppen vara vilken färg som helst. Vilken tejp då? Det börjar med en tejpbit och slutar med en tejpbit. Okej. Så blå tejp, vad är det? Det är lättast. Okay. Men om man gör det med benen så får man det lite svårare. Så typ... Hur känslig är du för liksom, så här negativa kommentarer? Det är inte så mycket negativa. Det är inte så mycket att hata eller så mycket att tycka negativt om. Liksom. Vilket är ganska skönt. Jag trodde att det skulle vara mer negativa kommentarer. Har du några stalkers? Ja, men det får jag frågan hela tiden. Alltså, jag har ju han som vill gifta sig med mig varje dag. Och nu börjar det bli jobbigt för nu är det varje dag. Så han kanske blockar om han fortsätter. Men alltså, annars så kanske jag blockat typ max 5 personer som bara varit så jobbiga. Annars så är de ganska snälla.